Here we go. Hello. Svalnat. Very beautiful. Har packat ryggar full med tält, sovsäck, grejer. Nu ska jag hitta något mysigt ställe och slå upp ett camp för natten. Och det ser ut att kunna bli riktigt fin solnedgång. Jag tänkte nog egentligen inte gå så långt, så bara komma bort en liten bit från civilisationen och ut och sova bara på grund av nice. Får se om det blir någon åkning också. Jag tror egentligen inte det. Lite löjligt vackert alltså. Så när jag har hittat någonstans och slår upp camp så tror jag att jag går och tar ett åk någonstans. Jag tror att jag har hittat ett bra ställe här. Det är ganska fint. Nej, jag skojar. Det är jättefint. Så blir det fan. Hello. Hej. Riktig kanongrop med lite vindskydd där. Jag tror inte med vindskydd på GoPro här tas det nog inte upp något vindljud, men det blåser lite här uppe. Ingenting. Där nere. Det är nice. Jag ska ner och trampa till det. Lite grann. Boom! Färdigtrampat och uppfällt. Ser mysigt ut om jag får säga det själv. Pretty nice! Jag lägger nog bara in det där, struntar i och pumpa upp madrass och bädda ut och så nu. Det kan jag göra i mörkret med pannlampa. Utnyttja det här sista dagsljuset till att gå upp och åka lite. Känns lite skumt. Känner mig lite naken. Jag hade inte riktigt planerat att åka något. Så jag har inga stavar, ingen väska, ingen hjälm. Men jag tänker att jag ska bara gå några hundra meter och... Ja. Det ska vara rätt chill, tänker jag. Very nice. Jag tänker, ja, bara här uppe typ. Är det på 100 meter ner till tältet. Om jag får feeling fortsätter jag ner en bit förbi tältet. Wow, på riktigt. Vilket glassigt åk det ser ut att bli alltså. Hela san! Ja, det börjar bli rätt kallt, om jag ska vara ärlig. Okej, okay, here we go. Okej, okay, det här ser för fint ut. Inte mycket till nu, men lite. Åh, vackert! Hur är det på igen? Knata upp i mina egna gamla spår här. Njuta lite av solen i ryggen, månen här framför. Tillbaka! Ett camp! Se till att svida om till lite varmare kläder och sen ta del av solingången här. Det är blue hour och det är vackert.
Nu går du göra en liten house tour. Sköldgropen. Upp. Ja. Enkla men fina boning. Nu ska jag koppla ner den här ett tag och bara, jag vet inte, existera här. Här har vi nästa camp. Lite fåtölj. Lite middag på G. Lite soffa. Och en mysig brasa för värme. En sval natt, men inte nödvändigtvis kall. Det har varit minus 14 ute och det har varit komforttempen för den här sovsäcken, så att det har varit perfekt. Jag är fortfarande för sval för att vilja gå upp här. Ska vi se hur det ser ut utomhus. Jo, men lite fint ljus, va? Jo då. Oj. Yes, vackert. Känner mig lite som en häst, pony kanske heter, som försöker födas här. En lärdom är ju helt klart att ta med lite mer mat. Det hade varit trevligt att äta någon form av frukost här nu faktiskt. Nu känner jag dock att det börjar bli dags att röra sig upp här. Perfekt. Vi inner sulande bootsen. En väldigt varm, en varm. En strumpa. Tre strumpor. Kan jag få fyra? Det är nämligen den som bara är en av som jag vill ha. Yes. Så det är nice idag att väskan är betydligt lättare utan veden. Det är jäkligt vackert sätt att starta dagen på alltså. Nu är jag varm åt dig, men börjar få upp lite temperatur. Ska nog gå några varv här och sen ta tag i det där. Ja, då var det ihopplockat. Allt som låg där är nu där. I alla fall väldigt nöjd med platsen jag hittade. Det har i princip inte blåst någonting här. Nej, helt perfekt. Ja, det är sitt lite grann. Ses nästa gång. Puss och kram.